Välkomna till kökets middag. Idag så ska jag laga en rätt som har varit trendig i många år. Men har också kombinationen att till och med barn gillar det nu för tiden. Och det är ju såklart pokeball. För vem älskar inte pokeball? Och idag kommer jag göra den på rå lax i en god marinad och massa andra goda toppings. Och här vid sidan så har jag ris som redan står här och puttrar. Så att middagen kommer vara klar på nästan nolltid. När jag ska servera rå lax, som till exempel i pokeball men också i sushi, så brukar jag köpa lax som man kan köpa helt vanlig matbutik i kylen som är gjord för att ätas rå. Eller hittar man inte det så kan man gå till en vanlig fiskdisk och be dem hjälpa en med lax som man kan äta rå. Grejen med pokeball är ju faktiskt att man ska marinera laxen. Och idag marinerar jag den med soja och med sesamolja och lite risvinäger. Och det här behöver egentligen bara stå under tiden som jag förbereder det andra. Och eftersom det står framme under så kort period så kan det faktiskt stå framme i rumstemperatur om man vill. Nu är det dags för sås. Och såsen den gör jag bara på 4 ingredienser. Det är japansk majonnäs, det är lime, sriracha och sesamfrön. Och den japanska majonnäsen den hittar man faktiskt i de flesta livsmedelsbutiker på den asiatiska hyllan. Så har ni inte testat den så gör det för att den är extra god, speciellt till det här. Toppingarna som jag har valt i den här pokebollen idag, det är ju förutom laxen så är det då avokado, där är edamamebönor och krispig gurka. Jag tycker det är så himla gott med de här olika konsistenserna. Och sen även ärtskott för att det gör så att det blir extra vackert att titta på. Och sen så har jag också finstrimlad salladslök och den kommer också gå ner i marinaden tillsammans med laxen. För då kommer den mjukna lite och bli lite mildare i smaken och bli sådär, Nu är nästan alla förberedelserna färdiga till den här pokebollen. Jag ska bara klippa i det här som är då nori. Och det är helt enkelt sånt här sjögräs som man rullar sushi i. Nu ska jag inte rulla någon sushi utan de här använder man bara och har som ett tillbehör för att det blir extra gott. Och det brukar man ha till sushi, det brukar man också ha gari som är då inlagd ingefära eller picklad ingefära. Också väldigt gott på pokeboll och det gäller även stenbitsrom. Det fina med pokeball är ju faktiskt att man kan ställa fram massa goda saker på bordet tillsammans med ris. Och sen så kan alla och var och en själv bestämma vad man vill ha på sin pokeball. Jag tänker lägga på alla de här goda grejerna som jag har här framför mig. Men låt familjen välja och sen är det bara att hugga i och njuta. Och receptet på min pokeball, det hittar ni såklart på köket.se. Ha en fantastisk dag. Hejdå!